FFK är en fri förberedande konstlinje där man får prova på massa olika saker. Det är en linje där man lär sig både måleriets grunder men också tredimensionellt. Både med skulpturer och ja, allt möjligt, textil. Blandat är lite så att man får välja vad man känner för. Utmanas och utvecklas och så här, prova på olika tekniker. Få en bra grund ifall att jag ville söka vidare till konsthögskola. Men också bara för min egen skull, för att så här, utvecklas i processen mot att så här, hitta mitt formspråk och vem jag är i mitt konstnärliga arbete. Jag tror att det är väldigt värdefullt att ha det i grunden sen när man börjar på en annan konstlinje. Vilket många kommer göra i och med att det är en förberedande konstlinje. Så det är mycket matnyttiga grejer man får med sig.